Jag gjorde de andra. Jag vet inte hur du gjorde en bra kontroll. Måste vara det något sånt. Du. Ready! Yeah!
måste gå bra på mitt team eftersom jag kan inte team. Ja, okej. Okay. Select your character. お前なら満足できそうだ。どっからでも来な。ヘイ、カム、カム。どうする？ビリテラフォーね、よく。やっぱ見てないんだ。私は使命果たします。よし、来い。 Jag kan inte ens några kombos. Yeah.
こんなところで。Binda de här. Den här är redan båda punch. Jag tror inte jag ska ha någon taunt fan. Bara för den här situationen man verkligen måste ut en EX. Man kan trycka på den jävla knappen. Ready! Jag får fejla mig. Det är så jävla galla ut det där. Är du färdig eller? Här ligger jag och chillar. Passar jävligt krogen. Så död jag sönder jag mamma, hör du det? That's right, din mamma ska döda sönder. För att det är så jag rullar. Du får höra homeklän. Nej.
funkar från 5B. Visst är det A, B, C, D? Nej, nej. A, C. A, B. Nej, inte den här. Yeah!
ju att min EX där kan ha fått en evakuation. Naked. Bitch is naked. So Shanghai is such a great God of War. So drop this down. Nej, eller jo, tar det stort. Ja, det är ändå random stage. Ja, jag hoppas det. Ladda lite längre när man har random. Max, du missar fetast. Ready! Ja, fy fan. Vilken kille bär. Max, det är som typ... du vet, heads up, jag måste släppa en slagat i huvudet. Man kan grabba en och landa här. Så det är som måste, GG. Du måste, vad heter det, slå någon djupare. Det är som, precis som GG också. Men du gör jumping.
djur du verkligen kunna klicka väldigt mycket skit. Har inte hon också en jävla downstairs? Ready! Alla har vi inte. Nej, alltså jump. Jag gillar inte att hans charge, hans shoryu charge. Rising tackle. Ja, rising tackle. Det är med punch. Go! Oh, wait, that's good. Ready! Go!
Ja, sakura punchen. Ja, det är ner. Hoppas den ner. Ja, också. Smäller ner. Asshår. I like that shit. Du sitter i hjärtan. Select the order. Okay! Ready! Go!
Sekt jävla shuriyo. No. Sen bo fan. Powerful. Det är ingen... Det är inte bara begajsa här. Nej. Fan för det. Det är bara IB. Typ Kyo, kanske Robert. Som han säger riktigt, riktigt... Ja, oh, Andy har riktigt bra shuriyo. Ready! Go! Ready! Go! Okay! Okay! Yeah!
nya banor och så här. Den kicken! Fan, jag visste att du skulle använda den! Din bögmamma! Fan! Ja, fan bra spark! Ja, du är glad då du är! Ja, du är glad och arg! Varför är glad? Det räckte sig, Yosha! Fan, jag måste lära mig sina karate så jag har den här kicken. Kan man i UFC, folk bara försöker armbara mig, jag bara tar den här kicken så de bara fan gick ut. Jag håller på att grabba den här. Det enda jag bara, fan, man får lite damage med den här. Ja, jag får en grab. Han har lite obligt, fan. Fan, man firar sig själv när snubben på streamen.
Han var liksom bara... Vem fan är det där? Fan vet jag. Och den andra skulle säga, han bara... Kolla på, han bara tittar. Ready! Go! Jävla skön, han. Jävla... Yeah!
Cooper som blir naked. Jag har fattat ett skit.
Det är mer chorus än dig. Är det inte? Ja. Winner!